Dramatik, missad straff och en norsk skräll. Det här är Sportnytt måndag 22 maj. Trots tidigt underläge, Sveriges sjätte seger, besegrade brödranationen Danmark. Sportet börjar i Finland och med hockey-VM där Sverige fortfarande är obesegrat. Men i det nordiska mötet med Danmark så var det grannationen som tog en tidig ledning. Kanske seger vissa svenska fans, men Danmark de markerade snabbt. Det är 17 Jensen som gör 1-0. Danmark gör det första målet i den här matchen. Och för första gången i turneringen så ligger Tre Kronor under en match. Det här ger ju flashbacks till VM i Riga där Jensen hade 3 mål och en assist i Sveriges förlustmatch. Och Georg Sørensen som stod i mål efter att Fredrik Dickhoff tvingats lämna VM efter skada. Han skötte sig, motade 10 skott mot 1 i första perioden. Sverige vann sedan en närkamp med knappa 7 minuter kvar av första perioden och kunde till slut kvittera. Alexander Nylander i samarbete med Oskar Lindberg och Dennis Everberg. Han gjorde sitt tredje mål i turneringen. Vad säger du om det målet? Tur. Tur? Ja, jag tur. Jag tycker danskarna börjar bra. De kör på bra och vi behöver svara upp. De svenska spelarna började svara upp bättre i andra perioden i powerplay. Pettersson, och den sitter. Ja, vi har ju sagt det. Skjut, André. Skjut. Ganska passivt, statiskt powerplay inledningsvis, men sen ökar Sverige pucktempot. I tredje perioden var en kvittering inte långt borta för Danmark och Sørensen i Danmarks mål fortsatte spela bra, men Tre Kronor spelade sen ut danskarna 2 snabba mål. Raymond, och där sitter den. Ja, han har varit stekhet i flera byten i den här matchen. Och så Per Lindholm snyggt till Carl Grundström. När Sverige vann med 4-1 imorgon väntar USA som leder gruppen. Ja, det är väl skönt med vinst. Får redan börja ladda om inför imorgon nu. Det blir lite gruppfinal. Jag tror det kommer bli en match med helt annan karaktär. Det kommer bli mer kör över hela banan och mer match i 60 minuter. Och Norge stod för en sensationell skräll mot stornationen Kanada. Snacka om dramatik. Norge med svenska förbundskaptenen Tobias Johansson ledde när 11 sekunder återstod. Då kvitterade Kanada. 2-2. Matchen fick till slut avgöras på straffar där Norge fullbordade triumfen. Thomas Olsen, matchhjälte. Och senast Norge lyckades slå Kanada i hockey var för 23 år sedan, VM 2000. Trots segern har Norge ingen chans att gå vidare till slutspel. Kanada är 3 inför den sista gruppspelsmatchen. Mot Danmark. USA har inlett VM med 6 raka segrar och imorgon möter man Sverige i kampen om gruppsegern. Och lagens främsta poängplockare hittills och assisterande kapten ser fram emot matchen. Obviously one of the best, always has been ever since I was growing up. I've played them in numerous gold medal games and big games, and they got some great players. I've played against Sweden back when I was 16 years old in all the international tournaments and everything like that. So they're really highly skilled, they're really motivated, they want to win, and they got a lot of good, really good players over there that I'm excited to play against, and I know a few of them too, so some old friends. And back home is, I mean, you got your teammates with Rasmus Dahlin being one of them. Will there be a phone call to Rasmus? And what do you say about him spending time with him in Buffalo, playing with him? Oh, well, first, he's an unbelievable player and he's an unbelievable person, too. So we get along really well. He's one of my good friends in Buffalo. I'm sure I'll get a text either before or after the game and we'll talk about it. So I'm sad that he wasn't able to come to the tournament this year, but you know, it's I guess it helps our chances. I'm glad I don't have to play against them. That's for sure. Ja, gruppfinal mot USA imorgon alltså.